15. Vad tycker du vi ska göra? Vi ska sälja på lastbil. Ska vi jobba. Billy är då en 12,5 års engelsk springer spaniel som har varit hos mig sedan han var knappt 2 år. I vår tjänstehundsbiten tittar man mycket på att de är, har byteslust, sökvilja och att de är stabila i miljöerna så att säga. Billy har varit tjänst i 10 år och är 12 år gammal. Det är väl ganska gammalt för att vara en narkotikahund? Ja, det är det ju. Men han har ju hållit, varit frisk och kry och hållit igång och är fortfarande motiverad på sitt jobb. För sitt jobb och är lika glad och pigg för att jobba och det är det bästa han vet att få lov att jobba. Vad är det för fördel med en springerspaniel? Som jag ser det så är det ju att de är väldigt arbetsglädje i dem och att de håller vid alltså år ut och år in så att säga. Ganska lätt att sätta honom på axeln och klättra på en stege och ta in honom i lasten och söka med honom där. När vi kör personbil så brukar jag söka utvändigt ett par varv runt bilen och så har jag möjlighet att ta vid hjulhus och skärmkanter och även om det är något parti så kan jag söka krypa under bilen och det gör han, är ju inte blyg för det. Och när det är gjort utvändiga söket så kör jag sen koffertsöket, alltså i bagageutrymmet på bilen och därefter invändet i bilen. Och sen avslutar jag med motorrummet. Vad är det största beslaget som Billy har varit med om att hitta? På ett nätpass så kom det en bil och jag placerade på Lernacken. En personbil som vi fick lite misstanke mot. Och då fick jag en kraftig markering på passagerarsidan mot golvet. Då konstaterar man att det var gjort ett löneutrymme i den här bilen. Och vidare fortsatt vid station så framkom det då att det var drygt 19 kilo heroin som låg i detta utrymmet. Själv går du i pension snart. Vad händer med Billy då? Billy, eftersom han är uppe i den åldern så kan vi pensioneras tillsammans.